att jag såg Vilgot på vägen in hit. Det känns så starkt i min mage. Fjärilarna flyger. För mig låter det som att du är kär i Vilgot. Som ni vet så finns det misstankar om ett samband mellan kolhydratintag och karies. Vi vill starta en studie med en försökskost bestående av socker och smör. Nu ska vi äta lite kola tillsammans. Gott va? Mamma! Låt honom vara. Fortsätt moppa. Proppar de fulla med socker för att provocera fram en ökning av karies. Går inte det emot de etiska riktlinjer vi antas följa? När jag har barn i magen. Vill jag ska bli pappa och jag ska bli mamma. Den dåliga tandhälsan i Sverige håller på att eskalera och vi sitter på en möjlighet att lösa den. Jag såg just den avliden i korridoren. Vi kan inte både prioritera materialets hälsa och resultatet av forskningen. Ni behöver kontrollera varje intag minutiöst. Alla äter de reserverade, inget mer, inget mindre. Jag trodde att Vilgot var så bra. De här idioterna klassificeras som hundar. Det har blivit mycket värre sedan experimentet satt igång. Jag kan inte blunda, för sjukhuset håller på att förvandlas till en försöksstation för mänskliga experiment. Vi måste fortsätta för den svenska folkhälsans skull.